Petition i 2541 framställning titel. Samtyckande vuxna incest ACI. Petition sammanfattning uppmanar det skotska parlamentet att uppmana den skotska regeringen att ändra lagen mot samtyckande vuxna incest för att ge att ett brott inträffar endast när en av deltagarna, även om samtyckande, var under 21 år, för de som har tidigare dömts för incest när båda deltagarna samtycker och över 21 år. Att ha några meningar fick slutade, för domar tas bort från kriminalregister alla personer som tidigare dömts och för ett ersättningssystem som ska fastställas. Framställning bakgrundsinformation. Lagen i sin nuvarande form är olämplig, orättvist, ineffektivt och diskriminerande. Detta bekräftas av artikeln Incest i skotsk lag. Missade möjligheter i den skotska Law Commission Review av James R. Offey av Monash University, Victoria, Australien, 1 juni 2010. Contemporary Issues in Law, Vol 10, NR2, sidor 168-180. 2010. Den senaste översynen av lagen om incest i Skottland kom efter en genomgång av den skotska Law Commission SLC, publicerades 1981, http://file/935/931-2-5-5-977-9897-rep69.pdf. Public rädsla, fördomar och trångsynthet om ACI är främst på grund av okunnighet som skapats under många år, främst genom kyrkan och kyrkoinfluerade regeringar och tidningar. På ungefär samma sätt som offentliga rädsla och trångsynthet om homosexualitet har skapats i allmänhet. Samhällen har en tendens att rikta enskilda individer och att attackera något uppfattas vara annorlunda som ett hot, den SLC. Rapportens argument för att hålla denna föråldrad lag vilar på 4 punkter. Det centrala enande en, som förmodligen sammanbinder och förstärker de andra 3. Vart den allmänna opinionen och allmänhetens avsky med själva idén om incest påstås vara det främsta skälet till varför skotsk incestlagen bör bibehållas i sin nuvarande, orättvist och diskriminerande form. Jag kommer att diskutera den allmänna opinionen innan jag kommer till de andra 3 punkterna. Point 1. Allmän åsikt. Den allmänna opinionen har förändrats dramatiskt sedan 1980-talet när rapporten skrevs. Till exempel har många västländer infört lagstiftning som har reflekterat avregleringen av attityder till sex och relationer, men en sådan avreglering av lagar inte har utvidgats till ACI. Relationer, Frankrike och många andra, som antogs Code Napoleon, legaliserade konsensuell vuxenincest omkring 200 år sedan, tillsammans med många andra, tidigare tabu-praxis. Människors attityder till de mänskliga rättigheterna har förändrats en hel del, särskilt med större medvetenhet om FN:s regler om mänskliga rättigheter. Mer utbredd kunskap om den allmänna förklaringen om de mänskliga rättigheterna och särskilt rätten till personlig och sexuell självständighet, färre människor, även de religiösa, har råd att vara så mycket moraliserande och dömande som de var tidigare. De flesta människor är bättre utbildade, reser till mer avlägsna platser oftare och är mer tolerant och förståelse för en stor mångfald av kulturer och typer av sexuella relationer än någonsin tidigare. När rapporten skrevs fanns inga opinionsundersökningar tas om incest i Skottland, och hävdar att rapporten byggde på den allmänna opinionen är tvivelaktiga i bästa, det vill säga påståenden ogrundade av någon bevisning. Det kan mycket väl vara så att den allmänna opinionen är inte alls lika diskriminerande som vi har gjort för att tro med faktiska uppgifter som presenteras. Kan vi bara spekulera i den allmänna opinionen, även om de flesta människor är emot legalisering av ACI-relationer. Inte förringa det faktum att dessa lagar är ett brott mot de mänskliga rättigheterna till personlig och sexuell självständighet. När kontaktade de Public Affairs?
Brott och rättvisa laget Ipsoscom sade, de är inte medvetna om någon undersökning som har utförts på denna fråga. Allmänheten vid tidpunkten för 1981 skotsk lagkommissionens rapport om incest kan ha varit okunnig av lagen och konflikted några friska, glada och samförstånd vuxen incest, icke tvingas, icke missbruk, relationer med missbruk, tvångs, barnmisshandel typ av incest. Denna tvetydighet betydelser av ordet incest kan ha utnyttjats i rapporten, vilket ger intrycket att alla incestuösa handlingar är behäftade med ett universellt negativ mening. Alla rapporter och studier om incest bör skilja mellan ACI och kränkande former. Den förstnämnda bör inte diskrimineras, där den senare redan täcks av andra lagar mot pedofil handlingar och våldtäkt. Av de få länder som rapporten jämfört Skotts incestlagar, endast en av dem, Frankrike, kan ACI, men rapporten dolde detta faktum. Att Frankrike tillåter ACI, denna viktiga bit av sanningen från allmänheten, i smyg och oärligt dölja den i legalese, vilseledande som läser rapporten, att tro att alla moderna länder motsätter sig och kriminaliserar samtyckande vuxna incest, som de utan tvivel inte, och gör inte. Punkt 2. Skydd av barn och andra familjemedlemmar, per definition ACI, innebär inte någon under 21 år, därför innebär endast vuxna, och det utesluter personer under laglig ålder av samtycke, och även de lite äldre, som fortfarande kan vara psykiskt omogna och utsatta för övergrepp, men juridiskt vuxna i varje respekt. Barn skyddas från sexuella och andra övergrepp av andra lagar, och det finns inget behov av dubbelkriminalisering av brottet. I andra länder, till exempel England och Australien, har brottet sexuella övergrepp mot barn ersatt mer stigmatiserande och psykologiskt skadlig sikt incest. Offer för sexuella övergrepp mot barn inte drar nytta av att stigmatiseras när det kombineras med tabuord, incest. Detta är ytterligare ett skäl till varför denna lag behöver reformeras snarast. Straffa ACI-par gör ingenting för att skydda barnet eller andra familjemedlemmar. Om en fungerande förälder går till fängelse för ACI, innebär det att inkomstförlust för hela familjen, inklusive barn, om vuxna syskon är involverade i ACI. Hur kan ge dem ett fängelsestraff skydda någon annan i familjen? De två straffas för att vara kär i varandra, fängsla dem. Straffar hela familjen och delar upp dem genom att förneka den inkomst de skulle ha dragit av att ha två arbetande vuxna, nu skickas till fängelse och förödmjukade. Det är inte att skydda en familj att vanhedra det och förödmjuka det genom att associera det och andra familjemedlemmar med kriminella domen mot en ACI. Par i familjen och stigmatiseringen av incest, utan tvekan är detta också psykologiskt skadligt för barn, som kan tas bort från sina hem och omhändertagits som ett resultat av dessa lagar. Punkt 3. Upprätthållandet av familjesolidaritet och sammanhållning. Den SLC utarbetade inga bevis för att ACI stör familjesammanhållningen eller solidaritet mer än otukt, promiskuitet, skilsmässa, homosexualitet, prostitution eller äktenskapsbrott gör. Alla dessa handlingar är inte längre föremål för straff, eftersom de kan ha varit under kyrkliga lag. Incest var en synd enligt den kristna kyrkan och under ecklesiastika law straffades av olika botöppningar och dispenser eller böter. Skottlands nuvarande incestlag är ett existentiellt hot mot ACI-familjer vars medlemmar måste leva i ständig rädsla för gripandet och fängelse, precis som homosexuella en gång gjorde. Skottlands incestlag, för närvarande, är en tunt förtäckt men bara något uppdaterad version av de gamla judiska lagarna i 3 Mosebok 19 och 20, som gjorde både incest och sodomi kapitalbrott. Vad definitivt stör familjesammanhållningen eller solidaritet ACI-familjer och körningar mot individens naturliga mänskliga rättigheter att ha en familj. De mänskliga rättigheterna är kärnan i uppdraget för FN. Demokrati innebär att ge större värdighet, jämlikhet och rättigheter för alla.
Och jag uppmanar det skotska parlamentet att förenas i förkasta incestfobi som diskriminering som aldrig kan tolereras. Punkt 4. Den genetiska argument kriminaliseringen av ACI. Sexuella relationer på grund av en påstådd ökad risk för missbildningar hos barn till nära anhöriga av eller inte stå upp mot rationella argument, enligt Dear James A. Roff i papper, incest i skotsk lag. Missade möjligheter i den skotska Law Commission Review. Genetiska argument har bedömts och beaktats i England och Wales. Flera skäl till stöd för en sådan slutsats är att genetik inte har använts som en tidigare motivering, att det finns en stor tveksamhet om huruvida den kraftigt ökade risken för en mängd olika sjukdomar skulle motivera ett brott, och att det inte var betydande i att uppnå målen för skydd av familj och barn om incestlagen motiverades på grund av genetiska defekter potentiella avkomma. Och därmed åsidosätta principen om sexuell autonomi inte bara skulle vara en relativt avlägsen oro, det skulle också ha lagt förstått att märka alla defekter orsakade till avkomman som ett rättsligt fel, eftersom alla människor som bara har en 2-3% chans att få ett barn med en missbildning. Blodsförvanta par har endast en marginellt högre risk, sedan konsekvent lagen skulle kräva att kriminalisera alla dåliga fruktproducerande samlag och därmed skulle kriminalisera det stora antalet sexuella handlingar som producerade 95-99% av barnen föds med missbildningar som kom från icke-föräldrar. Detta skulle inkludera samlag med personer som lider av genetiska defekter själva och av kvinnor över 40 som ännu inte passerat klimakteriet. Det skulle naturligtvis vara orättvist och orättvisa att döma och fängsla alla föräldrar av 6% av barn som föds varje år i världen med fosterskador. Så varför fängsla en minimal antal personer i ACI-relationer som bara har en något högre risk att få ett barn med en missbildning än andra i den allmänna befolkningen, ACI? Föräldrar kan ha större risker än icke-ACI-föräldrar att ha ett barn som fötts med autosomala recessiva sjukdomar och eller medfödda missbildningar och eller milda till svåra mentala brister. Och eller plötslig spädbarnsdöd. Den sammanlagda risken för alla dessa saker händer är cirka 12% i icke-ACI-par och eventuellt 50% för ACI-par. Men från en familjperspektiv, en vuxen son eller dotter som har en ACI-relation är mer sannolikt att kunna fortsätta familjenlinjen om båda parter har goda genetik än om de har en icke-ACI-relation med någon med en mängd av genetiska sjukdomar, eller om de är en del av en homosexuell par, eller om de inte har några relationer alls. Eftersom den stora majoriteten av barn med missbildningar föds till människor från icke-ACI-relationer på grund av många faktorer, inklusive genetik, livsstilsval, STD och beteenden, rökning, alkohol, exponering för vissa läkemedel och kemikalier, infektioner under graviditeten eller en kombination av dessa. Och ofta okända faktorer för att försöka sköta problemet med fosterskador genom att orsaka ännu mer lidande, det vill säga genom att separera och fängsla. Kärleksfulla ACI-par som används som syndabockar, staten undviker, ignorerar och underlåter att sköta de verkliga orsakerna till den stora majoriteten av fosterskador, luft, vatten, mark, mat och alkohol, föroreningar, giftiga läkemedel, målarfärg, bekämpningsmedel och plast, elektromagnetiska strålning även som en primitiv och förtäckt form av rashygien. En sådan politik som bara incarcerates ACI-par är uppenbarligen inte bara orättvist, men fullständigt ineffektivt för att lösa problemet med barn som föds med missbildningar. Skulle det inte vara bättre att erbjuda genetisk rådgivning till ACI-par som vill ha barn, snarare än kriminalisera sina relationer? Slutsats: den skotska incestlagen vidmakthåller vidskepliga, bigotta och omoderna föreställningar, och i sin nuvarande form är dess fortsatta existens omotiverad.
Den nuvarande Skotts incestlag ger inte skydd mot missbruk till alla barn eller vuxna i en familj, på grund av att de enda grunderna för en incest avgift enligt gällande lag är baserat på vaginalpenis penetrering. Däremot lagen i onödan och orättvist straffar samförstånd, vuxenincest, bryta rätten till sexuell autonomi för alla samtyckande vuxna som accepteras i andra mer utvecklade länder. Lagen om incest i skotsk lag bör reformeras för att återspegla en mer sunt förnuft synvinkel, att ge oss i par lika rättigheter enligt lagen.